Sådär, mycket varmt välkomna in i Enebybergs ishall. Vi har matchen mellan SDE och Leksand och den är igång och det är SDE som skickar in pucken. Cardiff kunde inte, istället är det Leksand. Och här kommer 1-0 till Leksand. Efter styrning tror jag det är från Emily Berlin. Och är det Karp som gör inlägget eller insticket där med pucken? Ja, hon har ju den. Tillbaka en passningsvariant. Ja, det är nu spelar man bra. Kommer det, höll jag på att säga. Men nej, vi får vänta på SDs första mål i den här matchen. Träffar just Ida Karlssons skridskor. Bra uppoffring, bra arbete, bra försvarsarbete från Karl. Här kommer med det, nej! Hammers, du missar! Du missar nästan öppet mål. Oj! Kelly Murray. Ja, hittar länge, men hon får ju inte något avslut. Var är pucken någonstans? Men Gistas, Sikorska. Här kommer Gani. Gani, vad gör du? Du rullar runt och så träffar Buenskinnet på Pelosny. Ja, men inte mer än så. Hon får ta tillbaka den i egen zon. Lurar sig förbi Falso Kasvien sargvallning och sen är det ju då Clayton Carroll hittar in, men Pelosny är ju helt fenomenal just nu. Ja, var är pucken någonstans? Här är den hos Leksand. Ja, passningen genialt till Butov som skickar och så blir det då en läge till. Kan det komma? Nej, det blir det inte. Var är pucken? Den är ju där, den är ju lös. Men nej, det vinns inte. Flertalet Leksandspelare där. Svartud, Hammers är på andra sidan, Hammers! Ja, Kelly Murray försökte ju skotta där, men då kom det en klubba som är Butov. Och så kan väl man sätta 2-0, ja! Man gör ju det, det är schweiziskan Rühner som smätter dit 2-0 i tomkasse. Hur enkelt och lätt som helst, tack säger hon. Och vips så har vi 2-0. Ja, ni måste väl ha kontroll över pucken. Och det har ni inte här. Det är Leksand som sätter hårt åt. Silén försöker och här kommer 3-0. Här kommer det 3-0 som stänger matchen för gott. Leksand, ja, de gör som SD gjorde senast de möttes. Det vill säga man nollar motståndarlaget. Här ljuder den för att konstatera att Leksand vinner den här tillställningen med 3-0. Man vände siffrorna senast man möttes.